Tjena allesamma, Jokern 94 här. Och shit, men säg bara, i söndag så... jag vet inte vad jag ska säga, jag ska bara tacka komparna att du verkligen lägga upp, alltså du, ja, jätteschysst av dig att du la upp min shoutout på din kanal och du stöttade mig och ja, det är helt sjukt faktiskt. Och ja, jag vill gärna välkomna all ny folk som faktiskt kommit på min kanal. Och jag kommer faktiskt köra igång det allt nu. Jag fick lite tips att från lite folk att jag skulle fixa micken lite längre bort. Hoppas det är inget fluff eller puff eller ljud nu, så hoppas jag hör mig bättre. Men jag ska säga mer. Ja, ni som är nya på min kanal, ni får gärna kolla igenom vad jag har kört. Och ni får gärna bestämma vad jag ska köra senare. Jag har faktiskt ett spel jag ska köra nu och det är Mark of the Ninja. Riktigt kul spel. Tycker jag. Kommer det faktiskt bli. Och jag kommer köra med Facecam. Och jag senare faktiskt, jag håller på att testa ett spel eller ett program som heter Archimedes. Var det någon som sa att jag skulle uppdatera min inspelningsprogram. Så jag ska uppdatera min kanal lite och fixa lite. Och, ja. Mer. Någon sa att jag skulle fixa ett nytt redigeringsprogram, men det har jag inte pengar faktiskt till det nu. Jag kommer faktiskt fixa det någon gång senare. Jag har ett program som funkar att redigera det. Mer. Och sen när jag... sen när jag fått någon mail så här. Då känner jag en... fasen. Du sniffer 94 börjar prenumerera på mig. Alltså det är faktiskt en liten ära att alltså, han börjar prenumerera på mig faktiskt. Och jag har faktiskt en bild på den. Jag får faktiskt kort i söndag så här är faktiskt här. Ja, och då kände jag mig så här, precis som Sniffer 94 gjorde när han fick sin t-shirt. Ja! Fuck! Och jag märker att min kanal börjar växa verkligen nu. På senare tid nu. Och jag är så himla tacksam att jag vill gärna tacka dig igen, kompan. Att Jag är tacksam faktiskt. Jag är jätteglad att folk vill gärna hjälpa mig. Du är faktiskt den tredje som har hjälpa mig nu. Jag tycker det är kul att lite större youtubers än mig vill hjälpa mig upp på traven. För det vet ju säkert att jag är duktig på det jag gör. Och det här är ju också en vlogg. Ska inte glömma. Och det är ju onsdag idag. Och kan man säga... Ja, det är egentligen för mig är det inte onsdag när jag spelar in detta, men för er är det onsdag då. Jag spelar in detta på måndag, kände att jag hade massa grejer i huvudet. Jag vill bara få ut på nätet och eller till er tittare då. Jag tycker det verkar kul för er. Han sa så mer, man ska inte vara för blyg, man ska mer... jag ska snacka mer filmerna. Jag ska hålla på med den här Mark of the Ninja spelet med kontroll spelar in på dator. Del tror att jag spelar med HDPVR, gör jag inte. Jag har inte så lust att skaffa sånt, det är lite dyra pengar, men i alla fall, och sen är det svårt att koppla ihop, men skitsamma. Mer jag vill prata om. Ni är såklart bestämma serie jag ska köra. Jag har bara spontant skrivit några spel jag ska spela senare där. Ni får gärna sprida min kanal, dela min kanal till andra youtubers och jag ska inte glömma att jag tar ju kort varje dag, kanske inte er visste. Nya prenumeranter inte visste. Jag tar kort varje dag i ett år i alla fall ska jag göra. Och i nu är det måndag för mig då. När jag spelade in detta så tog jag 133. När ni ser denna vlogg då har jag tagit kort nummer 135.
Jag ska ju nu i 365 dagar i alla fall ska jag ta kort på mig varje dag. Och jag tycker faktiskt det är häftigt. Det är amerikaner och några killar som har gjort det faktiskt. Jag tycker fan varför inte jag gör så. Jag gör det. Jag tycker det faktiskt. Del lite förväntansfulla några kompisar jag har. Det tycker det är kul faktiskt. Och jag tycker det är coolt. Ja, några YouTubers har sett mig nu, vad jag går för, vad jag gör, jag tycker det är kul faktiskt att folk hjälper mig på traven. Jag är jättetacksam, igen, tack komparna att du har hjälpt mig nu. Eller att du har stöttat mig nu. I bort i torrt tänkte jag säga, men det sa jag ändå. ja, jag tycker det är jättekul faktiskt. Och jag kan gärna hjälpa er om det är något speciellt. Nya YouTubers, ni kan gärna adda mig på Skype och Steam. Helt okej, okay, gärna. Det ska vara kul egentligen att ni kan adda mig på Steam istället, men det blir så rörd på Skype. Så har ni ju vad ni kan adda mig. Så hörs vi där. Men ni vet att Marco från Nino börjar nu och jag ska spela in med Archimedes, så ni vet. Eller har jag spelat in redan? Jag vet inte. Men det är ganska bra. Så hörs vi. I alla fall. Nästa del. Men glöm inte. Gilla. Prenumerera. Och kommentera. Så hörs vi. Du och jag. I nästa del. Hej. Åh, jävlar, vad skedde det där? Ja, det ska. Ja, vi avslutar livestreamen nu och... Nej! Nu är jag bara... Nej! Nej!